Välkommen till Leo Vegas och en inblick bakom kulisserna. Jag heter Leo och driver det här mobilkasinot för att jag liknar Logon. Att driva mobilkasino kräver hårt arbete. Och... Förlåt, Leo. Så vi arbetar hårt. För hårt arbete lönar sig. Välkommen till Leo Vegas. Nu med Leo Jackpot. LeoVegas.com, Sveriges mobilkasino.